ja, det är dags att gå upp. Jag har vilat väldigt, väldigt länge nu. Det var så skönt. Det är bara för att det är söndag och då kan man ju sova och vila hur länge man vill om man känner för det. Så det var det jag kände för. För annars när jag är vikarie och hoppar in och är lärare och hjälper till och sådär på skola, då går jag upp klockan 6. Så nästa vecka nu så ska jag göra det i 5 dagar, gå upp klockan 6. Så därför så tyckte jag det var skönt att sova ut ordentligt, vila, ta det lugnt. Men, dags att gå upp nu faktiskt. Tror jag, kanske. Det är ju sådana här karantändagar, mer eller mindre för min del. Jag är frisk och vill vara frisk, så att då kan man inte göra så mycket. Men jag har haft väldigt kul i helgen ändå, för i fredags så var det livestreaming med Kalinas och då dansade jag och hade roligt i köket. Sen på, eller var det torsdags, jag kommer inte ihåg. Och sen så, jo det var det nog. Och sen i fredags så var det Blender som hade livestreaming och då dansade jag och hade jätteskoj i köket igen. Och sen så igår så hade jag min polare här och vi drog till Vasaparken. Och där finns en liten dansbana och där så dansade vi till livestreaming av Casanovas. Så ja, allting har bara flyttat på. Det har varit kul ändå liksom. Så, här, så jag har fått dansa en del i alla fall. Men det är ju aldrig detsamma som live. Men att få det är bättre än ingenting, måste jag säga. Det har varit väldigt, väldigt häftigt. Och sen så då så swishar man istället pengar som de har som inträdet. Så att det blir det för inträdet då liksom, så swishar man. Ja, det är ungefär vad jag har gjort i helgen. Så nu så är det dags att gå upp helt enkelt. Okej. Take care, så stay calm. Yes, ta det lugnt, så hörs och syns vi snart igen.